Bunderlopp blir inget bunderlopp utan fruta. Och nu, mina kära vänner, har vi ett jättestort problem. Ingen har nämligen sett fruktan. Det har varit borta en vecka. Och vi som står för programmet här idag, så är ärligt sagt lite bekymrade. Men vi är jätteglada över att ni är här. Så har vi inget brudpar, så söker vi någon i publiken. Hur är det med dig? Varifrån kommer du? Kommer nog jag från Sandom, ja. Åh, så är det närt för honom den här gången. Och känner du brudparet? Ja, föräldrarna. Ni, de är så unga, de som känner det. Brudparet är så ung så ingen känner det men undra på att jag slarvar bort den. Bra, smakar soppan bra? Ja, jättebra. Soppan smakar bra. Här finns ett honnörsbord och jag är lite nyfiken på att se att vem sitter här, så vi ska kolla lite. Och ifall om en ein som inte vet, så välkomna till Sandom allihopa, att det är ju sommarfest här i Sandom. Men i alla fall, vem är det som sitter här? Jag är brudgummens far och jag är glad att ni är så här många som har velat ställa upp på den här vårfest. Att du smakar granninnas staldekin då? Ja, jag tog lite extra nummer att jag tog inte från frugan, så jag tyckte hon behöver få ett tillräckligt själv. Alltså David, vad ska vi börja nu? Jag har inte sett dem någonstans. Inte den någon i publiken som har sitt brudpare. Men David, det är sångaren är ju jag. Jag tar med dig den om du ska göra alltså, ni kan hjälpa oss lite och hålla utkik. För man säger att de ska komma här över den här ängen. Här ska de komma. Så var det någon som sa att de kommer runt hönet. Så speciellt ni som sitter längre bak. Håll koll där på det här hönet. Någonstans måste de vara. Mamma, när gifte sig bröder? Shh, tyst med dig. Ja, men jag är till längre dagen. Men snälla barn, var tyst nu. Men du sa att genast du kommer hit så gifter de sig. Ja, men nu verkar det som att jag ska såsa till sig med någonting. Vad, då har soppan blivit sås? Nej, men kära barn. Ja, ibland kan någonting stäse. Soppan och såsen då? Inte riktigt, så men någonting kan hända så tar det lite tid. Aj, jaha, när det är många kockar som såsar ihop soppan nu först. Ja, man säger ju att barnen berättar sanningen. Gott folk, hör ni någonting? Det är som jag skulle höra någonting. Jaha, kommer snart nu. Det hörs mellan uppifrån byn. Och krokomickas spel och gnällde som en hungrot gris. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Kära vänner. Nu är det fint och stämningsfullt och vackert. Att inte kan jag komma hit, jag bara börjar gråta så när allt är så vackert. Och bör därför mannen älska och ära sin hustru. Icke vara bitter mot henne, utan överse med hennes svaghet. Och bruka sitt välde henne till bistånd och icke till förtryck. Desslike skall kvinnan
älska och vörda sin man och icke bjuda till att råda över honom. Ty mannen är icke skapad för kvinnans skull. I den treenige Gudens namn och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Oskar Johannes Lindman, om du vill hafa denna Marie-Louise Helena Enström till din äkta hustru och älska henne i nöd och lust.